Från ett luftburet perspektiv så ser vi olika typer av hot, bland annat de taktiska ballistiska missilerna. Det kan vara drönare, flygplan eller helikoptrar. In this episode, our attention turns towards the sky. A theater of strategic importance that requires constant vigilance, and that is as vast as the Baltic Sea itself. Defending this airspace requires a delicate balance between defensive and proactive actions to ensure the security of the domain. The task also necessitates cutting-edge technology, as the evolving nature of security challenges requires constant adaptation. In military contexts, the term airspace is commonly associated with fighter jets. While this is partially true, defending the skies requires much more than just pilots and their jets. Modern warfare brings forth threats that can approach at supersonic speeds and from multiple directions simultaneously. Fending off these threats requires a complex web of technology that enables us to detect and, ideally, act to prevent incoming dangers. The only crux is these decisions and subsequent actions must be made in a split second. So, how is it possible? Tune in to the next episode to unravel the secrets behind defending our skies. De kan nås från väldigt långa distanser och de kommer också med en väldig hastighet, överljudshastighet, som gör dem otroligt komplexa att verka mot. För att möta den här typen av hot, exempelvis taktiska ballistiska missiler, så behöver vi säkerställa att rätt system har rätt information vid rätt tidpunkt för att på ett optimerat sätt kunna verka mot dem. Protecting the Baltic Sea airspace is strategically vital. Surveillance radars continuously monitor the skies. Most coastal nations have a network of radars and other sensors permanently mounted, keeping constant lookout for ships and aircraft. Advanced surveillance aircraft, such as the Global Eye, significantly improves visibility and coverage. Operating at high altitudes, they can extend their reach beyond the capabilities of ground-based radars. These technologies enable swift responses to threats, ensuring the safety and security of the region. Och vi vill ju se saker och ting så långt ut som möjligt, både tidsmässigt och avståndsmässigt, så att vi skapar oss time to act. Earlier this year, a US-tagged drone was sabotaged by a Russian fighter jet in the airspace above the Black Sea. Footage released of the event shows the Russian aircraft seemingly intentionally releasing large amounts of jet fuel on the drone to force a landing. Whether intentional or by accident, the event sparked media coverage all across the globe. This just goes to show the magnitude of the actions we take in the air and how carefully we need to evaluate even the smallest of interactions. Östersjön är ett litet hav. Reellt hot här, det är från attackflyg, det är från robotar och från missiler. För att kunna möta det så behöver vi ha bra sensorer och bra vapensystem. Den stora utmaningen för att möta den här typen av hot är att säkerställa kvaliteten på data. Det är otroligt tidskritiskt eftersom att de når oss i överljudshastighet. In the realm of high stakes defense, where technology is pushed to its limits, there's little room for error. In such critical situations, the ability to gather reliable information and transform it into an advance becomes paramount. This advantage is none other than time, a few precious seconds that can tip the scales and provide a crucial edge in countering threats. A split-second game of chess with lightning speed reaction is required. Vi behöver säkerställa att rätt information med rätt kvalitet finns på rätt ställe och det är över domänerna så att vi kan nyttja hela arsenalen för att verka mot hoten. I funktionskedjan luftförsvar så använder vi ledningssystemet för att samla in information från flera olika sensorer, både aktiva som radar men även andra sensorer. Det här mixar vi till en gemensam bild och ifrån den bilden sen så kan vi ta beslut om vilken insats vi ska göra.
Säker integration innebär att vi kan verka med alla våra system på ett säkert och optimerat sätt. Och det möjliggör bland annat att vi kan nyttja det automatiska luftvärnssystemet på ett optimerat sätt och möta den här typen av hot. Defending the skies above the Baltic Sea is a vast operation that requires joint actions and the ability to quickly operate across national territories to identify, react and coordinate when faced with imminent danger requires quick and decisive actions. Enabling real-time data sharing and deploying advanced surveillance systems, utilizing state-of-the-art surveillance aircrafts to create time to act when threats arise. Fulfilling the task of surveilling our airspace demands that the technology is at the absolute forefront of innovation. Technology that, when applied correctly, can stretch a few precious seconds to what seems an impossible extent. We call this time to act, and it is among the most crucial functions in our defense arsenal. In the next episode, we will look at this final piece of the puzzle. Stay tuned for In the Air, Part 2.